Välkommen till en ny video. Idag tänkte jag att vi ska köra en liten skördarvideo till. Det var länge sedan vi hade en slutavverkningsvideo och så sen är det så att vi kommer köra på här nu framöver med lite skotarvideos. Vi kommer äntligen köra den här serien som vi har pratat om ett tag. Det blir något liknande som förra året, fast då hade vi ju på skördarna då. Lär dig köra skördare. Så kommer vi köra en liten sån på skotaren helt enkelt. Det blir väl kanske inte lika många avsnitt på skotaren. Dels för att det inte finns lika mycket att berätta och visa. Och sen så kan jag inte riktigt lika mycket heller. Skördare har ju som alltid varit den maskin jag liksom har kört, så att skotarfilmen blir väldigt grundlig. Kanske inte lika mycket detaljer, men bara lite enkelt. Så att vi kommer börja med ett avsnitt där som är precis som i skördarserien, att vi går igenom utvändigt bara hur en skotare ser ut, hur allt fungerar. Och så kör vi kanske även lite invändigt då i samma video. Och sen är väl tanken ungefär 2 stycken körvideos då framöver. Så att det kändes bra att få in en till skördarvideo innan vi börjar med lite mer skotare här framöver då. Det här beståndet som ni ser, grym slutavverkning. Väldigt fin skog. Man ser ju till och med liksom planteringsraderna. Det är en gammal åker det här. Tydligen är det bara 55 år gammalt. Så att det har ju växt riktigt bra. Och ni som är från södra Sverige kanske inte tycker att det är så speciellt, men för att vara här uppe så är det ju väldigt fint, ovanligt. Det har drabbats av lite barkborre och sånt på vissa områden, så att det är därför det avverkas nu då. Så att det är roligt att få köra någon sån här körning ibland. Jag har ju sett att många kommenterar ju ofta det här med röjstammar, att det är mycket liksom skit och så på det vi kör, så att här får ni se ett objekt som inte är det, utan den här markägaren har väldigt bra koll på sin skog. Vi har faktiskt gallrat väldigt mycket åt honom också tidigare och ska även gallra här nu i vinter. Så att men det är roligt med sånt då. Det är riktigt fin körning. Och så sen en till grej jag pratade om i förra videon var ju det här med IBC:n, alltså Smart Grainer. Det är många som har skrivit och frågat, för jag sa att jag inte var så nöjd över den, som har skrivit och frågat liksom om lite detaljer, varför jag inte är nöjd och sådär. Så att vi kanske ska se om vi kan lyckas visa det här. Men ser ni, snöfall, lite snö i träden, mörkt. Ja, det är bra att ni får en sån här video också. Så ser man att det inte alltid är så lätt att se kanske. Det kan komma ett snömoln och så får man vara blind i ungefär 10-20 sekunder. Vi ska se här när vi har tagit det här trädet. Det är lite mindre. I slutavverkning så kör man inte kran lika mycket. Och utskjutet används ju därför lite mindre. Men ni ser ju lite grann här nu att utskjutet är ju ute ganska mycket. Sen nu är jag tillbaka hemma här. Utskjutet är så här ute. Det är ju helt fel. Utskjutet ska vara så här när man är nära maskin. För har du mycket utskjut nära maskin så blir kran väldigt snabb. Alltså det blir väldigt ryckigt. Så att när man är nära maskin vill man alltid ha lite utskjut för att få bra kontroll. Och så nu kan jag stänga av Smart Grainer, alltså IBC:n. Nu är det manuellt som förr i tiden. Man kör på knapparna så här. Och då blir det att när du kör utåt så ska du liksom jobba mycket med utskjut. För det är snabbt och starkt. Mindre, inte så här liksom att du är så här och så har du så här lite utskjut. Utan när du är på den här nivån kanske du ska ha någonting sånt här. Då kan du snabbt tillbaka och så är han stark. Och då är det att när du då liksom kör ut så här, alltså vill du att utskjutet ska vara ute före kran. Utskjutet ska alltid vara liksom ute först. Kanske när man har en här vinkeln, enligt mig. Och om man då kör på IBC:n som vi startar nu,
så ser ni att där är kranrutet, där är utskjutet ute. Det är liksom en fördröjning. Och den gillar jag inte. Det måste gå att fixa. För på John Deere är det inte sådär till exempel. Det är liksom ett fel. Och det här ska ju tydligen gå att ordna då, så att jag måste säga att Komatsu är ganska hjälpsamma i det här. De ska kolla på det här, så att mest troligt kommer det ju gå till sig. Så att det är nog ingenting man behöver vara orolig för, utan jag tror att det här kommer vara bra snart. Och sen är nästa problem då, som kanske är mer ett fel. Jag vet faktiskt inte om det är fel på min traktor eller om det är så på alla. Men det är att när du kör, nu kör liksom jag inte utskjutet manuellt, utan nu är det smart train, alltså maskinen själv som kör utskjutet. Då blir det att när man har huggit ett tag så tappar den bort sig. Till slut så har du utskjutet, liksom, det blir mer och mer ute för varje gång du kör. Så att när du har huggit på i 5 minuter utan att manuellt kört det, då har du utskjutet nära dig. Ja, ni ser ju bara nu har det blivit. Och så fortsätter vi köra lite så här. Nu är det ute ännu mer. Vi kör ute så här. Ännu mer. Alltså det bygger liksom på. Men ibland så kan det gå till sig som om du är ute i noll. Liksom om du är ute i ett maxläge. Antingen fullt ute eller fullt inne. Då är det som att det hittar tillbaka där det borde vara. Och så går det till sig. Men i gallring, framförallt klent när du kör mycket kran, så upplever jag att den tappar bort sig väldigt lätt. Och det där är sjukt irriterande, för det blir att du förstör lite själva idén med att ha den där funktionen. Du måste ju vara där och manuellt köra den för att det ska liksom gå att köra. Så att du får vara där och manuellt köra för att ens kunna få igång det liksom. Och så sen om du är där och manuellt kör, så har den väldigt lätt också för att inte hitta tillbaka. Så att ja, det känns som att det finns lite att jobba på där, men jag hoppas att vi ska få till det, för då kommer det funka väldigt bra. Och det är som jag sagt i en film tidigare, att en stor anledning till att jag bytte till den här skördaren, att jag bytte bort det andra så pass tidigt, var ju för att jag ville ha den här funktionen. För att jag har en skadad tumme på vänsterhanden, så att när jag satt och körde manuellt utskjut och högg ganska länge, liksom långa pass, så kunde jag ha ganska ont i vänster tumme och vänster arm egentligen. Så att det här var egentligen en väldigt bra grej för mig, för att kunna fortsätta jobba på liksom, för att inte få ont. Och den här skadan har inte med maskinkörningen att göra, utan det är att jag har brytit tummen en gång och sen har jag krossat den en gång, så att den har haft ett tufft liv. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Men som sagt, jag ska hålla er uppdaterad om vi får till det här. Och sen är det även några som har skickat massa tips och sådär, så att det var väldigt roligt att ni vill hjälpa till. Men ja, Komatsu är medvetna om det och de vill ju också lösa det här, så att jag tror att det kommer att bli skitbra när vi har fått till det. Och jag har redan installerat ett så kallat skript. Alltså den är inte riktigt original, utan den ska redan köra mer utskjut för att lösa det här första problemet. Men det vart ju bättre, men inte alls bra. Ja, nu ser ni till exempel hur utskjutet är. Nu har det liksom byggt på sig, så att nu är det ju 1 meter för långt ute helt plötsligt. Och jag har inte kört någon manuell, utan det har blivit så här av sig själv. Så att ja, lite skumt problemen. Det blir spännande att se om vi får till det. Och vad det är för någonting. Men nog om det. Den här körningen, alltså den är ju, ja, som ni ser, perfekta granar. Lätta att kvista. Till och med 901, det är liksom den minsta skördan, så att den här är ju inte gjord för de här skogarna egentligen. Men det går ju fint som helst, för det är så rak och fin skog. Men hade man haft en större skördare hade den ju orkat lite mer. Man behöver inte följa med så här med aggregatet, utan det hade ju helt klart gått fortare. Så lite mindre på maskinen. Nu ska vi gallra massa här liksom runt omkring, så att då passar det bra att vi även tar den här slutavverkningen. Och nu blåser det lite bortåt här. Det blåser åt samma håll som jag fäller virket, så att vi får inte den värsta snödunsen på oss. Jag högg en kantväg här tidigare och då
fick jag liksom allt emot mig. Och då var det ju lite mindre roligt med snöröken. Och det är också någonting som är skönt på vintern tycker jag. Då kan det vara lite mer behagligt kanske att köra slutavverkning än gallring. Dels för att nu när jag fäller de här stora granarna in i den här skogen så fäller jag bort ganska mycket av upplegan. Alltså snön som har fastnat i träden. Så jag rensar liksom träden mot nästa slag som jag ska ta då. Och det är ju svårt att göra gallring för träden är inte lika långa så att de når inte dit man kör nästa gång. Så det blir som att varje väg är liksom ny. Och så är det ju även att, nu är det ju väldigt lite snö ute men det är ju även att du får en sån här fantastisk risbädd att köra på. Så att, ja, även om det är mycket snö så går det väldigt lätt att ta sig fram. Så att slutavverkning på vintern är inte allt fel. Där såg ni kanske att det kom ganska mycket snö. Så att man får vara ganska snabb. Man får som skynda sig för att så råkar man slå till trädet liksom innan man har ansatt och innan man ska köra så kan man nästan få vänta i 10-20 sekunder liksom för att få till det. Så är man snabb så blir man väldigt snabb. Annars förlorar man ganska mycket. Det jag hugger nu är jag vet inte om man ska kalla det slinger när det är slutavverkning, men nu gör vi det. Slinger i vårat maskinlag är att skotaren inte ska köra där. Så att den här vägen jag hugger nu ska skotaren inte köra på, utan skotaren kör på vägen till vänster och så tar han virke från båda hållen. Så lägger vi alltid upp det. Man kan säga att den här körningen den går mellan en väg och en sjö som ni ser där nere. Och så blir det bara vägar upp och ner liksom, så att, och så är de så pass korta så att jag vänder faktiskt inte där nere och hugger upp, utan jag backar upp och så hugger jag ner och så backar jag upp och hugger ner. Och det är egentligen för att det tar väldigt lång tid när man ska göra själva vändningen. Det är lite brant sista biten mot sjön och så är det väldigt mycket virke per hektar så att det blir väldigt liksom, det blir som en lång rand av virke bara, så det är svårt att ta sig över och det blir bara krångligt helt enkelt, så att det går väldigt fort att backa upp. Och så har jag min favoritsida, det som jag kör nu, att jag fäller åt höger, mat åt vänster. Och det tror jag beror på kranens placering. Alltså jag har ju kran på högersidan av hytten. Och då ser man inte så mycket åt höger, för att man får liksom passa på att kolla när man väl vänder sig ditåt. Därför tycker jag det är skönt att lägga upp virket åt det här hållet, för då har du som sikt så du även kan kolla genom sidorutan. Så att, men jag vet några som gillar att fälla tvärtom även om man har Komatsu. Det kanske är en smaksak, men jag har svårt att förstå det. Kör man John Deere eller Ponsa så har man kran uppe på taket eller framför sig, då kan jag ju ändå köpa att det är lite mer 50-50 kanske. Men just Komatsu då gillar jag att fälla åt höger och lägga upp ögonen åt vänster. Medelstammen här är ju 0,30 tror jag den ligger på nu. Själva skogen som ni ser är ju grövre. Men det har varit några kantvägar och så lite grann mot sjön som jag sa tidigare. Där det har varit lite klenare, kanske 0,10. Och det blir ganska känsligt för totala medelstammen, så att det sänker medelstammen lite grann. Men själva skogen ni ser som vi hugger nu är väl 0,50 kanske. Och är det någonting ni har önskemål om att se liksom mer specifikt i den här skoterserien, så kan ni ju passa på att kommentera det här. För att när den här videon släpps har vi spelat in ett avsnitt, men vi har inte spelat in de 2 sista.
Så att ni kan ju gärna passa på och önska lite grann vad det är ni vill se när det gäller mer körningsmässigt inifrån hytten när vi sitter och kör. Tanken är väl att lägga upp det lite som andra, att vi har en drönare utifrån och så har vi en kamera inne i hytten som visar helt enkelt knapparna när jag förklarar dem. Så det är väl liksom själva tanken, men vi får se. Och så en avslutande video när vi kör då i verkligheten, i skogen. Sen om det blir gallring eller slutavverkning, det vet jag inte riktigt. Det beror ju lite grann på vart vi är någonstans när vi spelar in den. Var vi råkar vara någonstans. Men jag skulle väl tro att det blir gallring. Det är ju oftast det vi kör. Och sen kan jag inte be om något supertips, för som sagt så är jag är liksom inget proffs vad det gäller att köra skoter, utan det är ju mer skördare som är min grej. Så att det blir väl lite grundläggande där. Ja, jag tror väl att vi har kanske fått med det mesta snacket. Så jag tänker att ni ska få fortsätta följa med här ett tag, men vi kanske är på lite musik, va, så får ni följa med ett tag till. Annars så ses vi nästa söndag när vi kör del 1 av skotarserien. I hear the roar of engines cutting trees once more. Metal giants make the ground shake. Forest machines work without a break. Chainsaws humming in the night. Through the pines under moonlight. Timber falls on the forest floor. Nature's bounty at our door. Oh, those forest machines with the power and might, turning twilight into bright daylight, rolling on through the green and brown, never stop until the job's done right. From the cabin with the glass walls, I steer through where no man calls. Track those paths beneath the skies, among the leaves where secrets lie. Gears and pistons drive the plan. Modern muscles cut what they can. Lumberjacks of the pure steel kind, leaving nature's scars behind. Oh, those forest machines with their power and might, turning twilight into bright daylight, rolling on through the green and brown, never stop until the job's done right. Job's done right. Oh, those forest machines with the power and might, turning twilight into bright daylight, rolling on through the green and brown, never stop until the job's done right. Oh, those forest machines with the power and might, turning twilight into bright daylight, rolling on through the green and brown, never stop until the job's done right. Till the job's done right.
so tall, steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night long, engines roar like beasts in flight, cutting paths through endless night. Towering oaks shiver and shake as metal monsters are wide awake. Their iron jaws chew what they find, leaving trails of trails behind. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night long, engines roar like beasts in flight, cutting paths through endless night. Whisper secrets near and far, gears and cogs make spirits up to par. Nature bows to iron will, yet life blooms stronger still. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night long, engines roar like beasts in flight, cutting paths through endless night, cutting paths through endless night.